Det är jag som är Peder Fjällström. Jag har kurerat den i dagen. Dragit ihop en massa vänner och bekanta som ska prata om saker. Jag gör massa olika saker. Jag ordnar krautrocksbaserade löplopp i skogen. Jag vaknar med hundar. Och ibland så är jag en developer. Och ja, stavas fel i Forbes. Och så driver jag ett företag som heter Earth People. Som jobbar mycket med såna här saker som vi ska kolla på idag. Tanken idag är att vi ska få en massa liksom byggklossar att ta med oss hem till vår vardag sen. Och det kan bli ganska tekniskt, men det heter ju technology, så jag tänker att ni har liksom gett er in på något som ni visste ungefär att det kunde vara lite tungt. Men blir det för kodtekniskt så är det bara att passa på att gå på toa eller hämta kaffe och så löser det sig. Som sagt, inspiration och byggklossar, speciellt förmiddagen, är extremt tung på korta, knasiga prylar. Vi får väl se. Förhoppningsvis tar ni med någonting hem från den sessionen. Men jag tänkte först att vi skulle ha lite bakgrund på liksom var vi är och varför vi har en sån här grej. Internet och datorer var ju jätteknepigt för det. Det fanns massa, det användes mest i forskning och matte och sånt. Det ni känner till, jag hittade bara en bild random på internet. Det såg okreativt ut. Knepigt. Och sen så blev det lite enklare. Vanliga människor kunde börja ordbehandla. Man behövde inte förstå alla ettor och nollor och spola rullband fram och tillbaks. Så liksom nästa nivå av abstraktion kom på. Sen kom internet. Jag tog den här sidan som var en gammal sida som jag gjorde för Debaser. Det här är ett GUI till en massa data egentligen. Det är det vi pratar om. Det här är ett grafiskt interface till en massa data. Och datan på internet, på webbsidor, ser ofta ganska grötig ut. Det finns liksom, det är svårt att bygga vidare på det här på ett bra sätt. Så här ser HTML ut, för er som inte har sett HTML. Med grafik, utan grafik. Men lite knepigt att bygga vidare på och göra fler roliga saker med den här datan. Sen kom det något som kallas för API-er, som står för Application Programming Interface. Som är egentligen en genväg in till den här datan. Så att man kan bygga vidare på den. Det här är faktiskt Debasers API som jag sålde på dem att de skulle ha 2008 tror jag. De förstod inte varför eller vad det var, men de sa ja. Och här kan vi se all data för ett event. Man kan se när det öppnar, vilken lokal det är, vem det är som spelar, vad det kostar. Och effekten av det var att folk började bygga appar på det som Debaser inte hade beställt. Lite farligt potentiellt brandmässigt, men tacksamt att helt plötsligt finns det appar i App Store som ingen har betalat för. Och det här är ju en effekt av att man har massa API-er och massa kopplad data fram och tillbaks. Och det här kan vi bygga vidare på. Det behöver inte bli en mobilapp, det kan bli andra tjänster. Ja, det här är ju gammalt. Men vad kan man göra nu? Jag tog med den här. Nu hamnar lite snett här i konverteringen. Random Shopper står det. Det här är Darius Kasemi som ska prata senare idag om bottar här inne. Han byggde en sak för ett par år sedan som heter Random Shopper. Den var less på, det här är väl någon sorts kommentar vad jag förstår till filterbubblorna som uppstår när Amazon bara rekommenderar saker till den och sen då har den ganska ofta rätt och så köper man saker. Det här var en bot som han byggde. Den stoppade in $50 i månaden på Amazon. Och sen fick ett skript bara köpa saker hem till han som kom hem då och då. Eller ja, en gång i månaden. Och så dokumenterade han det på en Tumblr. Ja, lite oanvändbart, men konst ändå är det ju. Och det går att bygga för att Amazon har ett API. Det här var en sak som jag byggde för knappt år sedan. Slack Daddy blev jag kallad i kanadensisk radio. Slack är ett program. Är det någon som vet vad Slack är? Någon som inte vet vad det är? Jag vet inte vad det är för konstig negationsfråga. Slack är i alla fall en gruppchatt egentligen. Det är menat att större företag ska, och mindre företag ska kunna använda den för att prata enkelt i grupp. Men vi behövde det här i min familj, tyckte vi. För vi behövde ett sätt att prata om huset. Jag och min fru kanske vad man behövde göra i vårt gamla hus. Barnens aktiviteter och så vidare. Så jag satte upp Slack för vår familj på 4 personer. Lite enkla kanaler. Och liksom det kändes ganska bra. Vi kom ganska långt i kommunikationen med varandra. Man kan ju prata med varandra också. Men det här var ganska smidigt. Men så
en vanlig fråga är liksom, var är barnen? Ja, mina barn är 10 och 11. Och ganska vanligt, men var är de? Så är de på en fotbollsplats någonstans, som man vet inte vars. Och de svarar inte i telefon heller, man ringer. Så då byggde jag en liten bot i alla fall till Slack. Slack är väldigt öppet och tacksamt att bygga mot. Så jag byggde en liten grej, en bot i Slack, som när jag skriver var är Alvar, så vet botten att var är någonting jag ska lyssna på. Alvar är en variabel. Det kan vara det andra barnets namn. Det kan inte vara min frus namn. Så går den i alla fall. Slack går ut till Find My iPhone. Hämtar barnens position. Lägger det på en Google Map och svarar tillbaka in i Slack. Och det här har vi använt jättemycket. Det här är otroligt smidigt. Och funkar jättebra än så länge för de med tonåringar. Sen finns det en massa andra enkla saker. Slack är liksom, det finns färdig integration mot Google Call. Vi har kört en Google Call i familjen för evigt. Så enkelt att bara få lite pushar när det är gympa påsar som ska packas eller vad det kan vara för någonting. Sen kör vi som många andra mathem eller liknande matleveranser hem. Fast problemet med sånt är att på kvällen före när man står där och ska fylla sin matkasse, har man ingen aning om man ska köpa för någonting. Man stoppar lite juice och lite köttbullar typ. Man vill ju ha det här i sin vardag precis när man står framför kylen och inser att det är slut senap. Då vill man ju kunna stoppa det i varukorgen med sin mobiltelefon. Så då byggde jag en enkel mathemsintegration själv. Mathem har inget API, men det gick förvånansvärt enkelt att bygga det ändå. Så man kan söka direkt från kylskåpet när man står där nere med sin telefon och så köpa och lägga i varukorgen. Och så kommer det hem på onsdag morgon med all annan mat. Ett till exempel på någon sorts enkelt litet kreativt hack. Det här var en WordPress-plugin som vi släppte för ett par jular sedan som byter ut 404-sidan, alltså not found-sidan på folks WordPress-bloggar mot en hund som är vanplacerad. Så vi kunde inte hitta den här sidan du sökte, men vi hittade den här hunden istället. Och så gav vi den här pluginen till hundstallet. De förstod inte vad de fick, tror jag. Men det kändes bra. Och det är helt omöjligt att tracka många som använder den, för att Google Analytics trackar inte 404 sidor. Så att man vet inte riktigt. Men det känns bra. Sen den här pilen, vi flyttade temat lite grann, så den pekar lite snett. Det här är också ett litet hack som man kan använda idag. Är den igång? Den är dog, jag ska starta om den. Det är också tjusningen med såna här hack. De behöver inte och ska inte vara speciellt bra. De ska ju liksom just så pass funka. Om man ska använda det i produktion typ så här, så ska ju någon som är bra skriva om det. Programmera om det. Men tanken är att man kan smsa reaktioner till den här. Så att ifall man tycker någonting är häftigt så skriver man awesome. Eller skickar en emoji på en häst eller någonting. Så kommer den här tvn att tolka om det här och visa en giffy baserat på det. Alltså en gif från internet. Lite random. Så jag startar om den och sen så får vi prova smsa till den. Telefonnumret står där och hänger med lite grann här. Men varför ska man hålla på så här då? Varför kan man inte bara ha liksom internet och en sidebar, en blogg och lite ja, sådär. En vanlig webbsida. För det finns en massa värden som man tycker att man ska ta med sig idag. Så man kan, när folk pratar kan man tänka på vilket värde fyller det här egentligen. Det är inte bara liksom knas. PR-värdet är ju stort. Till exempel den här som Åkestam gjorde för Svenska Freds. Som var en ljusskylt som sänktes ner i skärgården som var tänkt att ubåtar från Ryssland skulle se en dansande gay sailor. Det var ju inte så många som såg den här i verkligheten. Det är väldigt få. Kanske ingen. Förhoppningsvis ingen. Men det är enkelt att göra PR på en sån här sak. Och mycket är reason to speak om man vill hitta någonting att prata om i sociala medier eller i nyheter. Någonting att skriva en pressrelease om. Den här, det kan vara en tjänst också. Om man är lite smart. Det här är en kokbok som heter, ja, den heter What the fuck should I make for dinner? Men det är en vanlig kokbok. Men på what the fuck should I make for dinner.com så då slumpar den bara fram ett härligt recept från kokboken med samma attityd. Och det här är egentligen bara liksom ett lager ovanpå en kokbok, fast det blir väldigt rolig och användbar internettjänst. Eller så kan det bli någon sorts nytt affärsområde. Det är inte så många som vet om att Tinder var uppfanns i Match.coms labb. Och det var väl en effekt av att folk labbade omkring med någonting som man inte visste om det skulle bära eller brista. Men det bar ganska bra. Men sen finns det ju massa saker man kan bygga vidare på. Det finns ju det finns hur mycket som helst. Det har aldrig varit enklare att komma igång. Det är ju
X.ai är till exempel en tjänst som man kan CCa in på saker i mail. Det är en plattform som man inte tänker på att man kan använda. Det här är en mötesbokningsrobot. Så att CCa in min assistent på X.ai så bokar den ett möte åt mig. Hittar tider i kalendern och håller på. Väldigt smidigt. Twilio är ett exempel på en trevlig app. Den här saken som är lite instabil. TVn är byggd på Twilio. Det är ett gränssnitt till sms och till telefonsamtal som man kan bygga vidare på. Och i sig är ju de här inte så himla kul, men de är ju roliga att kombinera. Jag bara skippar ner dem. Pokémon skulle man vilja bygga någonting med. Det är egentligen bara en massa geodata. Och massa tjänster använder geodata. Snapchat till exempel. Google Cal använder till och med geodata om man vill. Alla möten har en plats. Man kanske kan få ihop det på något kul sätt. Det här är ju helt ogjort. Och Swish såklart, som nästan alla svenskar har i fickan. Man kanske vill trigga någonting på inkommande Swish. Då kanske en ljusskylt lyser upp. Eller? Jag vet inte. En bråkdel av de här tjänsterna har API-er. Så att det är en liten utmaning, fast också väldigt kul just därför. Så hur gör man allt det här då? Hur får man då funka tillsammans? Antingen kan man skriva datakod. Om det är någon som programmerar här så ser ni säkert att det är ganska dålig datakod. Det här är mitt mathemshack från Slack. Och det här är ju ingenting man skulle vilja se i produktion någonstans. Så skulle man bli livrädd. Men det är helt okej. Och det är liksom hela poängen. Det ska inte ta så många minuter. Det är idén som är viktig. Det finns alltid någon som är jättemycket smartare och kan skriva det här på ett bra sätt. Eller så kan man göra så här. Man kan installera en plugin för Chrome. Det finns flera sådana här liknande. Det heter iMacro. Som egentligen bara spelar in musrörelser och spelar en massa klick med vissa slump, viss slump på. Så kan man ju automatisera flöden för tjänster som inte har API-er. Till exempel om man vill bygga något på Foodora till exempel. Jag vet inte om de har ett API, men om man vill beställa. Låt oss säga att man vill en random matleverans. Så kan man göra det med en sån här plugin. Och den här gamla klassiken If This Then That. Som ju är, den är gjord exakt för det här. Deras exempel är ju till exempel, ja men, hämta väderprognosen klockan 7 varje morgon och gör någonting mer med den. Hämta mina Instagram-bilder och ja men, lägg dem i Dropbox eller vad det nu kan vara. Och det här är bara peka och klicka. Det är bara idéerna som sätter gränserna. Så jag håller lite kort, men tanken är ju att, som sagt, inspiration och byggklossar idag och sen så ska man hem och hitta på. Och sen kan man också komma på den här saken som vi arrangerar som heter Stupid Hackathon. Det här är ett koncept som är stulet från USA. Det har förekommit några stycken sådana. Vi kör den första i Sverige. Och här hittar man på allt som är dumt. Alltså det är verkligen saker som man inte bör använda eller göra. Men man ses under 24 timmar, äter pizza och sen bygger man någonting som är dumt. Det finns hur mycket exempel som helst på det här. Om man googlar på Stupid Hackathon.